Vi börjar med att hälsa Sala Hockey välkomna med nummer 1 Rasmus Nilsson, nummer 30 Hampus Nordgren, nummer 81 Isak Ratke, Viktor Sjödin Gibbs 77, 98 Simon Gunnarsson, 90 Anders Romegård, Jordan Kaleb Lindberg nummer 65, Nilsson Jonathan 55, Landén Adam 46, Thomas Jonsson 75, nummer 44 Ola Spacken Mattias, 92 Häggrot Joakim, 41 Blomqvist Filip, 49 Solander Edvin, 91 Grant Fredrik, 27 Lundqvist Jonathan. Sen fortsätter vi med SKI då. Nummer 1, Jesper Bystedt. Nummer 75, Felix Ålberg. Nummer 7, Marcus Sundell. Nummer 11, Jesper Jackson. Nummer 27, Albin Wallman. Nummer 12, Jesper Kvist. 21, Joakim Jackson. Nummer 5, Marcus Casey. Nummer 4, Sebastian Sjöberg. Nummer 19, Anton Johansson. Nummer 13, Otto Larsson. 22 Joakim Quickfeldt, nummer 17 Daniel Sang, nummer 8 Arvid Söderberg, 28 Arthur Andersson, 23 Carl Melander, nummer 18 Arvid Asplund, nummer 16 Ludvig Åhl, nummer 29 Zacharias Eliasson. Thank you.
Icy. Då är Sala fulltalad. Thank you.
Tiden 12.48 gör nummer 12 Jesper Kvist mål för SKI-Iron. Assist Jesper Jackson. SKI-Iron fullt upp.
Då återstår en minut av första personen. Thank you.
hockey. Utvisas nummer 65, Jordan Caballero Lindberg. Från Raffin. Thank you.
Tiden 9.18 utvisas nummer 90 till Sala. Anders Romigård till Tripping. Tiden 10.16 utökar Anton Johansson i oss ledning till 3-1. Assisterad av Arvid Asplund och Otto Larsson.
Tiden 17.08 utvisas nummer 21. Jag ska ge dem Joakim Jackson. 2 plus 10 checken till det här. 6-11 nummer 29. Zacharias Eliasson. Återstår en minut av andra perioden. Tiden 18.27, det vill säga Sala. Som är mycket ambition igår. Assisterad av 65 Jordan Lindberg och 80-års Isak Luttag. Thank you.
Striden 428 utökar SKI Irons nummer 23, Carl Melanders, 4-1, assisterande Arthur Andersson och Arvid Söderberg. Den 7-29 utvisas nummer 98, Simon Gunnarsson, misconduct. Thank you.
ben på en söndag. Tiden 10.17, jag vill tala 4-2 genom 90, Anders Lönnegård. Attackerad av 65, Jordan Cavalier och Lindberg och 28, Simon Gunnarsson. Thank you.
Tiden 13.50. Nummer 11, Jesper Jackson. 5-3-5-4. 1-2. Då återstår 2 minuter av den tredje perioden.